Stefan Odelberg slutar leda Bingolotto, ersätts av yngre stjärnan, hade gärna fortsatt men. Efter flera år i rutan förlorat nu Lotta Engberg sin parhäst. Resterande tid på året har de synts leda programmet Var för sig och blivit stora tittarfavoriter hos svenska folket. Men när en ny säsong av Bingolotto drar igång i höst, kommer Lotta Engberg stå på scenen utan sin parhäst. Det är på sin Instagram som Stefan Odelberg bekräftar att han lämnar uppdraget som programledare. 3 år har jag haft förmånen att få vara ansiktet utåt för Sveriges föreningsliv och jag har älskat varje sekund. Jag hade gärna fortsatt men ett avtal är ett avtal och när det är genomfört till sommaren så är det slut, skriver han och fortsätter. Att leverera underhållning och att ta hand om publiken har varit och är mitt kall. Förtroendet och den fina responsen från tittarna är fantastisk att få. Detta ska Stefan Odelberg göra istället. Stefan Odelberg skriver vidare att han är stolt över att ha fått programleda Bingolotto och bidra till det svenska föreningslivet. Detta genom en pandemi, ett 30-årsjubileum och inte minst senaste årets uppesittarkväll som jag gjorde tillsammans med Lotta där vi lyckades sätta svenskt historiskt spelrekord och flest antal sålda lotter till ett program i Bingolottos historia. Tack för chansen att få bli en del av den svenska folksjälen, skriver han och fortsätter. Jag uppnådde ett av mina mål. Hårt jobb, och i ständig utveckling i varje program för att låta fler och fler bli underhållna, bli glada och ha kul. Tack till Folkspel, Team Warner Bros och TV4, skriver Stefan. Stjärnan avslutar inlägget med att berätta mer kring vad han ska göra efter han tar farväl av Bingolotto. Nu omfamnar jag nya projekt, däribland min show som har premiär i höst. Jag kommer att fortsätta engagera mig i min publik, vara genuin och ärlig, och jag kommer fortfarande att ge allt under mina 3 ledord som är. Tittarnas starka känslor efter Stefan Odelbergs avsked. Och i kommentarsfältet är det många som passar på att tacka Stefan för hans insats i Bingolotto genom åren. Så tråkigt att du inte fortsätter. Du har gjort en otroligt bra insats för programmet. Lycka till med nya showen, skriver en person. Nej fy vad tråkigt att du ska sluta med Bingolotto, du har varit och är min favorit som programledare, skriver en annan. Vad tråkigt, ingen kommer att göra Bingolotto så bra som du och Lotta. Kommer verkligen att sakna dig, du har gjort Bingolotto superbra och varit en av de bästa manliga programledarna för programmet. Hoppas du gör comeback i framtiden, skriver en tredje. Daniel Norberg ersätter Stefan Odelberg. Och redan nu är det klart kring stjärnan som kommer ersätta Stefan Odelberg. Lotta Engberg kommer få en ny parhäst i Bingolotto i form av TV-profilen och komikern Daniel Norberg, 33. Daniel har synts till flitigt i programmet och hoppade bland annat in som programledare under nyår 2022.
Att få leda Bingolotto och dessutom tillsammans med Lotta, det måste väl vara den största bingovinsten av dem alla, säger Norberg i ett pressmeddelande.